Hej Sara. Spelar du en video på mig? Mm. Fy fan, mamma. Så vi går till min lilla grav, så kan du få se det där som vi var på korten igår. Ja du. Ja, så jag ramlade lite där. Jag får sitta här. Sitta. Jag är med. Jag är lite själv. Kom du Sara. Jävlar. Det är bäcken, jag vågar gå in. Jag kommer. Fan vad jobbigt jag ska vara snö. Jag vet inte. Nej men Sara, onödigt. Ska vi säga hej då till kameran?